världen nu för tiden, på utveckling och all modernitet. Att ständigt ändra saker som fungerar, det tyder på en obetänksamhet. När gång på gång man ser försvinna saker som var bra, så är det inte konstigt, man vill ha det som det var. Som alla vill med trillingöt, postkontor med jättekö, en avgasfylld trafikmiljö, ja visst var det bättre förr. När tvn var i svart och vitt, man kunde köra bältesfritt, Kalanka sändes utan klipp, ja visst var det bättre förr. Visst är det så att man blir lätt förvirrad av allting nytt som människor hittar på, med hastiga beslut och snabba trender som leder till en högre stressnivå. Och när det blir för mycket utav konstiga beslut, så är det ganska självklart man vill ha det som förut. När kvinnan stannar i sitt kök, det var okej med djurförsök, och man blir frisk av tobaksrök, ja visst var det bättre förr. Att skicka brev tog 14 dagar, och barn fick agas av sin far, en kvinnlig chef var otänkbar, ja visst var det bättre. Hon drar igång sitt digitala härjningståg, så vill man fly tillbaka till när vår värld var analog. När hälften dog i spädbarnsdöd, när det var fest på knäckebröd, och alla led av hungersnöd, ja visst var det bättre förr. När medelåldern var 25 och vargar strök omkring ditt hem, och alla led